Här har jag lagt upp 20 stycken 10 kronor. För att räkna ut hur mycket det här är värt så kan vi skriva så här då. 20 gånger 10. Det här kanske går att lista ut genom att bara tänka så här 10 plus 10 plus 10 plus 10 och så vidare. Att man tänker 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190 och 200. Så det här blir ju en ganska lätt uppgift om man har de här framför sig. Men vi ska titta lite hur man kan använda det man kan av multiplikationstabellen för att räkna ut sådana här uppgifter utan att behöva räkna så som jag gjorde nu. För det blir ganska jobbigt om det blir stora tal. 20 gånger 10, det sa vi va? Att det var 200. Om vi tittar lite hur vi kommer fram till det här utan att räkna pengar så kan vi faktiskt bara titta på tvåan och ettan. För 2 gånger 1 är ju 2. Och den tvåan har vi där, men så har det också blivit 2 nollor till där. Och var kommer de där nollorna ifrån? Jo, det är faktiskt den nollan och den nollan man kan lägga på där. Så det är ett litet trix för lite, med lite snabb huvudräkning och med hjälp av multiplikationstabellen räkna ut lite större sådana här tal. Om vi då skulle ta ett annat exempel, 20 gånger 30. Vad skulle det då bli om vi tänker på samma sätt? Jo, vi tittar på tvåan och trean har vi där och som är nollor efter. Då börjar vi tänka bara 2 gånger 3, det blir ju 6. Då kommer det här också bli någonting med en sexa. Men eftersom vi har en nolla där och en nolla där så lägger vi på den här. Då blir det 600. Vi ska ta några exempel till för att verkligen komma in i hur det här funkar. Om vi tar det här exemplet. 2 gånger 300. Det var nästan likadant som den vi hade innan. Då hade vi 20 gånger 30. 2 gånger 300, det kan man kanske ganska rätt i huvudet räkna ut att det är 600. För multiplicerat med 2, det är ju bara som att dubbla 300. Men om vi tittar på det här trixet vi hade. 2 gånger 3. Vi tittar bara på de här talen och struntar i nollorna som kommer efter. 2 gånger 3 är ju lika med 6. Och här blir det på samma sätt. Fast här hade vi nollorna efteråt. I det här exemplet vi hade innan hade vi ju en nolla efter varje. Nu har vi istället 2 nollor efter ena talet. Men det blir samma sak. Vi tänker 2 gånger 3 och sen på med nollorna. Vi tar ett sista exempel. Och då tar vi 70 gånger 70. Och vad blir det då? Jo, eftersom vi har sådana här tal som slutar på noll, och det är bara då vi kan använda det här trixet, då tittar vi vilka tal har vi. Jo, vi har 2 stycken sjuor. 7 gånger 7, det vet vi om vi kan multiplikationstabellen. Det blir 49. Men då borde det här också bli någonting med en 4 och en 9. Och det blir faktiskt samma sak fast vi lägger på nollorna. Då blir svaret 4900. Så kan vi det här trixet, kan vi räkna ut hur stora tal som helst egentligen. Så länge det är något tal som slutar på en eller flera nollor. Då kan vi använda det vi kan av multiplikationstabellen och räkna ut stora tal.